Det var i söndagens ting som regelbrottet uppdagades. Vincent berättade för alla deltagare att två stycken hade brutit mot regelverket. Det har kommit till min kännedom att det har begåtts regelbrott i farmen. Att två personer har tagit sig utanför farmens gränser och därmed fått tag i mat, som nu är tillbakalämnat förvisso, säger Vincent i programmet. Jennifer och Maxine erkände att de två var de skyldiga. De hade hittat mat under en kvällspromenad och bestämt sig för att ta med den hem till gården och gömma den. Men de blev påkomna. Vi var ändå ärliga och sa att vi vet att vi gjort fel, ni får skicka hem oss om ni vill, vi ska stå för det vi gjort och ta vårt straff. Om ni vill att vi packar och drar hem så gör vi det. De sa att nej nej, vi ska hitta en lösning på det här, vi vill inte att ni drar hem, berättar Maxine. Till en början godkände tjejerna sitt straff, de tyckte att det var rimligt. Men den åsikten kom senare att ändras, att vi blev av med amuletterna spelade ingen roll för mig, jag tyckte redan att det var så extremt dåligt att de tog alla mina när jag kom tillbaka till farmen. Det spelade ingen roll, rörde mig inte alls i ryggen, säger Maxine. Det visade sig att Vincent gett Anna i uppdrag, efter hennes förlust i husförhöret mot Per, att dela ut amuletterna till andra deltagare. Det presenterades under måndagen. Kära medtävlare och motståndare. Nu har det blivit dags för mig att lämna farmen. Jag gör det med tacksamhet, ödmjukhet och en viss stolthet. Jag är jätteglad att jag fått lära känna er allesammans och jag har fått vänner på ett sätt som jag aldrig trodde skulle vara möjligt. När jag nu skriver detta har jag fått ett annorlunda uppdrag där jag tyvärr inte får utse en storbonde utan ska dela ut tre amuletter, skriver Anna i sitt brev och fortsätter. En amulett går till den person som jag skulle ha utsett till nästa veckas storbonde. Per, tack för en god match. De andra amuletterna går till två kvinnor som jag ser som möjliga. Årets farmare är 2024. Dessan och Ronja, ta nu hand om djuren och varandra så ses vi längre fram. PS. Skadeglädjen är den sanna glädjen. DS. När Maxine fick reda på att hennes och Jennifers amuletter skulle ges till några andra deltagare var hon inte längre lika nöjd. Det enda jag kan tycka är dåligt är att våra amuletter plötsligt ges bort till folk som inte är värda det. Det tycker jag är piss, de förtjänar det inte alls, säger hon till TV4. Hon och Jennifer fick dock stå tysta och ta emot sitt straff, det fanns inte mycket annat att göra. Alternativet hade varit att bli utkastade från farmen. Den typen av bestraffning har inte varit ovanlig tidigare år.